God morgon alla. Vill ni veta det sjukaste? Jag... Aj, vad fan var det där för något? Jag packade färdigt före Jonna. Flera timmar. Boom. Rasmus är bakom kameran. Rasmus är bakom kameran. Rasmus är bakom kameran. Nej, men nu är det dags. Nu ska vi till Italien i en vecka och spela in två spökjaktsavsnitt. De två sista på säsong 4 som kommer någon gång i sommar för er. Så det ska bli jävligt kul faktiskt. Man kommer dock sakna barnen. Vi har ju lämnat bort båda. Jonna kommer i trappen! Tja! Du ska inte säga hej till mig, du ska säga hej till dem. Hej, vad är det för? Hej! Nu är det andra gången, nu får du gå fram och hälsa ordentligt. Ja, men det känns som att man inte... Nu får vi göra presentationen. Ja, lite nära kanske. Nej, kör. Hej, hej! Jonna heter jag, 28 år gammal. Snart 30! Och jag längtar. Jag har en hund. Två barn. Ja, tack så mycket. Tack. Ja. Det sjuka är att alla får så här 30-årskris. Jonna längtar tills hon blir gammal. Varför då? Man är inte gammal om man är 30 ens. Nej, de säger faktiskt att livet börjar på riktigt då. Jag har haft mina bästa år efter jag fyllde 30. Utan tvekan. Det är bara ångest när man är i din ålder, Rasmus. Det är bara total ångest. Jag mår jättebra. Fast det gör du inte. Jo. Utan vikarna. Men de ska ju dåna till. Ja. Rasmus har på riktigt bokat transplantationstid i höst. Det är sjukt. Batman! Kan du... Batman! Ja, hoppa upp. Nej, inte jag. Fel. Bit var mig. Ja, kommer ju sakna dig. Ska du bita Rasmus innan du åker? Nej. Ska du bita Nej. Smaka på den. Nu kan jag få benen. Utmanaren redo? Gladiator redo? Ja! Hund är redo? Då kör vi. Hoppar du ner? Vad fan är det som kastar ut en kyckling i... Gissa då, vem är vildast i familjen? Lionel. Vem är vildast i familjen? Är det Lionel? Ja. Jag trodde det var du. Nej, det är inte jag. Nej, alltså han. Jaha, nej. Nu är det dags för dig att mysa Batman in i boken. Nej, det gör jag inte. Ska jag ta kameran? Nej, kom. Nej, du kommer säga ett attackord. Nej. Jo, jag kommer inte bli biten innan. Stå still. Okej? Okay. Ja. Nej, är du skön här? Nej. Han kommer biten med ollonet igen. Kör till sig. Varsågod. Här, hopp upp. Jag börjar ner lite. Vapen! Nej, ta skiten. Här. Ja, klart! Man var duktig! Vad duktig! Ja. Nu ska vi åka till sen. Ses vi när vi är hemma. Kommer Lottie snart. Nej, du ska inte med. Hördu! Älskling, du ska inte följa med. Nästa gång. Nu kommer han komma här. Nej, där. Jag tror där. Här är han. Det tittar på när vi åker. Älskar dig! Du vill bara att jag ska ramla! Gå nu! Nej, du filmar bara för att jag alltid ramlar. Nej, jag håller på att stocka det här för helvete. Nej, du filmar det för att det är stor chans att jag ramlar ner på trappan. Du kan dra åt helvete. Vad sa du? Du kan dra åt helvete, Rasmus. Varför då? Han är full. Nej, har du druckit? Nej. Ja, men jag är med att dricka då. Vi har tjoffat lika mycket som Dubai. Och sedan så är jag flygrädd. Nu, inte bara den här, nu kan jag säga den. Så jag köpte två shot. Skål då, så åker vi. Nej men. Andas på mig. Ditt jävla as alltså. Det där är förräderi, ditt jävla as. Men ni står i kön då. Fuck. Det är mitt fel att ni inte har Amex.
strypa ut det. Ja, exakt. Jag stryper ut det. Inte en gång, inte två, tre gånger. Då har vi landat i Italien och det... Men rör mig inte, jag kommer strypa ut, jag slår det. Han är så arg på riktigt nu. Hela flygplanet, ni har precis somnat, då får jag en bitch slap. Jag kommer strypa dig. Hela resan har jag antingen dragit i hans munskydd så här, eller dragit den i näsan. Vet du vem som kommer bli utkastad snart för att du inte har munskydd? Det är jag. Så jävla sjukt. Nu gör vi en klassisk jocke. Det vill säga lämna våra väskor på bandet och drar. Och det betyder att de andra kommer behöva ta med väskorna. Sen när vi har kommit ut ur säkerhetskontrollen så kommer jag att smsa. Kan du ta med min väska? De två ställena vi ska utreda. Det är ett av världens mest kända kloster. Där det ska finnas ett satanistkapell. Där det var satanistiska munkar som offrade människor. Och sen ett hus som heter Olfredo någonting. Inte då pasta Alfredo. Pasta, ja. Ja, inte pasta Alfredo utan Olfredo. Vad har du fångat då? Jag har köpt någonting till dig. Okej. Okay. Men varför fick jag inget vin till? Det fanns där. Ja, varför köpte du inte det? Men vad ska du ha för vin då? Vad dryckerna är goda. Amarone. Ja, jättegärna. Då kommer jag köpa det. Det är så här de kör med mig varje dag. Men du som är att du är toffe. Ja, kommer jag så här, jag har en present till dig. Vad fan är vinet då, gubbjävel? Ditt jävla äckel, stick och köp vin med den. Man bara, oh, jag ska göra det där. Självklart ska jag lösa det. Excuse me. You have a strong wine. Strong. My wife wants to be drunk. Really, really, really drunk. Nej, min för det. Oh, your wife. You, his wife. My wife. Oh, please. Not my wife. bubble wine. Bubble wine. Yeah. Yeah. So you get drunk, really drunk. No, I don't drink. Ja, men det är 12 ändå. Ja, det kan man bli full på. Nu alltså ska du fan vara glad. Alltså. Jag köpte en flaska för 300 lök. Okay. Eller 300 spänn. 300 lök. Nej, men hon sa att det här är bra skit alltså. Mm. Var det pubben? Ja. Jag tänkte inte ens på det. Va? Var det pubben? Jag gör badjumbubben. Ja, men jag sa ju, jag vill ha rött. En röding så ropar jag. Ja, det här är ditt bubbel. Ja, men det får jag väl ta då. Ja, det har varit ju platt. Nu går vi till hyrbilarna. Ja. Vad är du? Helt oskyldig, helt oskyldig. Vad ska du in oss? Biljetto. Stänger jag kameran. Här, vi är framme. Jag vet inte vart vi är, men vi har åkt ungefär en och en halv timme från Milano. Vi är vi inte kvar i Milano? Nej. House tour. Okay. Du gör house tour där innan. They room tour. This is my crib. Yeah. My new apartment. Okay. This is my bathroom. Yeah. And a dirty towel. This is my orange room. And this is my pasta. Det här har varit snygga täckpås. Pås. Nej, men alltså, vad är det här överkastet? För jag fattar inte. Jag fattade inte riktigt vad täcket var. Nu säger Jocke att det här är täcket. Alltså, är det här täcket? Nej, alltså det var ju inget så här kanonrum. Man ska ju inte gnälla. Det är ju som sagt var någonstans att sova. Men det var väl inte det finaste rummet vi har bott i. Man hade inte tänkt på det om de bara hade haft liksom ett täcke och andra griner. Alltså andra färger där inne, så hade man ju inte tänkt på att det var ett konstigt rum. Men det blir lite så här... Ja.
Nej, och så tog det extremt lång tid att checka in, typ 2,5 timmar för alla. Mm. Så det är mörkt ute nu. Daniel, ifall ni undrar vart han är, han landar nu ungefär. Så Olivia hämtar honom på flygplatsen för han flög från Spanien hit. Mm. Så tänker jag att ni får hänga med imorgon också. Mm. Vi kommer inte göra själva utredningen imorgon, men vi kommer filma hela vägen fram till själva utredningen. Exakt. Så kan ni få se lite scener och lite behind the scenes och så. Ja. Kan du dra med oss musik? Ja, yes. Ja. Ja. Ja, vi hörs imorgon. Ja. God morgon på er. 23 grader sommarvärme i Italien. Alltså det är så sjukt att vara på spökjakt och vara i shorts och t-shirt. Ja, här ligger alla och latar sig, äter McDonalds. Ja. Nej, jag jobbar. Men ni kommer nog få se lite kontrast emot igår. Mycket fjant, det gör jag hela tiden. Man ska alltid ha kul. Men när man jobbar så är det jobb. Och nu ska vi få in ett riktigt jävla grymt avsnitt. Vi hoppas ju på det här klostret ska vara Italiens mest hemsökta plats. Vi hoppas det lever upp till det. Nu är han här. Mannen, myten, legenden Hamoud Ahmed Janin. Heter du det egentligen? Ja. Och jag är egentligen 54 år. Det visste jag. Det där var så jävla sjukt. Så när jag gick i, liksom, när jag gick i började skolan, då var jag ju liksom 50 år äldre än alla. Du hade ju skägg. Exakt. Nej, det var så sjukt när jag hittade hans riktiga pass. Mitt passaport. Ja, och jag bara fan, det var ju typ 3 år sedan. Jag bara, du är 51 år. Mm, jag vet. Och jag är inte ens turkmen, utan jag kommer från Bangladesh, alltså ursprungligen. Det sjuka är att du är dubbad hela tiden också. Ja, jag vet. Så egentligen pratar han, vad är det på egentligen för språk du pratar? Jag pratar persiska egentligen. Persiska. Mm. Vi dubbar ju honom i alla vloggar, alla hans stories och alla program. De har lagt till en sån här svensk kille som är översättare när jag pratar. Den kommer klippa tillbaka till när jag pratar normalt nu. Ja, ja. Nu är det vanligt Daniel. Ja, men ni ska äta nu eller? Eller har ni käkat? Ja, men tanken är nu att vi ska fixa lite drönarbilder, lite bilbilder, be oss ut mot klostret. Där tänker jag att ni kommer få en separat vlogg på när vi går och kollar klostret, annars kommer den här bli 100 år lång. Mm. Inte riktigt 100 år kanske, men ja, hon ska berätta något viktigt. Oj, nära som vanligt. Mm. Jag tycker att det är kul att det är varmt. Ja. Visst? Ja. Ja. Nej, men det är så jävla sjukt att så här, när man tänker spökjakt så tänker man att det är mörkt, det är kyligt och man sitter och är svintrött. Man är vaken svin länge och man bara, när ska vi få värma oss? Och sen nu är det liksom, jag har alldeles för mycket kläder på mig. Vad hämtar du? Inget. Vems bil är det? Vem snodde du från? Men vad ska du i mina jävla fickor och göra? Sjuk. Ja, men alltså jag får gett dem. Släpp honom. Ja, vi måste ta bort. Nu tar du runt här. Vad är det här? Var har du ryggen? Var har jag ryggen? Så. Polis, gå om väggen här. Är det receptionen som tittar på dig? Ring polisen. Fan, skärp till dig nu. Yeah. Det var ett mordförsök. Oh my god, jag ringde polisen på riktigt. Hennes klocka, jag tänkte på... Min klocka ringde polisen. När jag satte ring polisen. Oh my... Ring polisen! Nej, nej! Gör den det? Ja, det gjorde den. Oh shit. Hallå? Sorry, accident. Sorry. Yeah, mistaga. Okay, thank you, thank you. Muchas gracias, thank you. Men nu är det dags att dra. Drönarbilder, bilbilder, snyggbilder, snack i bilar, synkar ikväll. Det är mycket att göra så att vi helt kan fokusera på utredningen och ankomsten imorgon. Så det blir fett. Ska vi se till att det blir ett jävligt bra program där. Ja. Hoppa in i bilen. Framme, visst är det fett? Ja, jävla matchar alltså. Fattar att man skulle bo så här och bara... Det här är min gård. Ja, välkomna, välkomna.
Nu vill man ju bara in och utreda direkt, men vi måste ta ankomsten. Fett med drönare, bilarna som kör in. Men fan vad man vill in här nu. Alltså, jag tror att vi aldrig varit på så visuellt ställe. Alltså det är ju vackert. Det är fruktansvärt vackert. Mm. Men jag tänkte i nästa vlogg så ska ni få se. Ska vi göra en rundvandring? För här finns det ju alltså ställen att vandra runt till. Mm. Sen där borta, du ser ett torn där borta. Där min vän. Det är djävulsklostret på riktigt. Där säger myten att om man spelar en melodi baklänges, det är alltså noter som har hittats i den här kyrkan eller kapellet, som sägs vara djävulens melodi. Och legenden säger att om man spelar det baklänges så ska man frigöra något jävligt ondskefullt. Nu ska Jonna avsluta med att säga något sjukt viktigt. Ja. Nej, men... Alltså, varför ska du hålla på och masturbera mig i slutet av varje vlogg? Det är sinnessjukt. Varför kan du aldrig visa vad du har i dina fickor? Jag har fisk i fickorna.